Kjenner, nå er vi tilbake med Drop Zone på Doom. Han kommer an med da en femmer, og sen som andre hans vapen blir det... Tenkte et test å gå på Moab. Faktisk. Og på Drop Zone får man tippa alle Moab. Jo, om man bare tipper ute og tipper. Ledsen om jeg er tyst, men altså, jeg er liksom ikke, eller jeg konsentrerer meg bedre om jeg er tyst. Men hva faen? Han stod der hele tiden. Huh? Can't check this already now. A moment's there. If you want to be, did it be strong? There's a... Det här går inget bra för min Moab. Nej. Men... Ska man gå över Moab, då måste man ju fan nästan ha, vad fan heter det? Skullvenger Pro och sen... Och sen... eller vi gör så här istället. Jag satsar på var det kommer. En av dem som kommer högst upp. Oj, jag levlar. Jävla helikopter, jävel. Fan också. Det är en emp som ligger där nere. Och jag vill ha den empen. I want that emp. I hate it for every time. Alltså jag typ aldrig tyckt om typ Drop Zone, alltså för att jag får typ aldrig typ något kills med alla på Drop Zone. Men nu har jag fått, alltså liksom fått 7 liksom dött 13. Jag vill liksom ha typ tvärtom 13-7. Eller också 13-37. Satan, vad man levla. Ah, ja, jag har levlat 2 levlar. Jag är level 12. Stackars de som inte vill ha mig på sitt lag. De måste ju faktiskt nästan vara lite dumma.
inte det vår, vad fan? Alltså du, det fan. Det som jag typ har trott till jävla tid. Att det har varit vår. Vad fan? Då har jag haft fel hela jävla tiden då. Träffa den med semtexen. Den här faktiskt bättre än vad man tror. Eller... Ja! Jag har tagit den. Din? Ja? Allt stängs ner. Pronto. Nej, precis när jag har fått... Det skitar jag i, annars rycker jag sladdarna. Okej. Okay. Åka dit istället. Ah, ja. Jag har i alla fall levlat så att matchen gick bra. Min första double kill med det här vapnet fan. Ja. Vi kommer vinna det här, det vet ni redan. Så ni behöver inte. Eftersom de sa till mig att stänga av så får jag väl stänga av. Men alltså, mitt XP kommer inte att spara så. Alltså jag som äntligen har kommit in i typ något bra lag. Vi vinner det här i alla fall. Ja. Hej då.